Hallå, hallå! Varmt välkommen och önskar dig. Jag heter Kristoffer Aspén och idag ska vi prata om vilken bibelöversättning som är mest pålitlig. Och nu är det så här att för några dagar sedan hände någonting fantastiskt. Jag fick hem på posten en ny tryckt bibel, Nya Testamentet, av Textus Receptus Reformationsbibeln. Det är så här att jag har väntat på den här bibeln i många år, kan jag säga det. Att den ska tryckas på svenska med ett nytt, färskt, fräscht språk. Och nu har de tryckt upp den. Det har tagit många år det här arbetet. De har jobbat väldigt mycket volontärt. De har jobbat mycket på extra tid utöver sina arbeten, de som har översatt den här bibeln. Saken är så här att den bygger på en grundtext som är densamma som King James Version. Alltså som den här engelska King James-bibeln. Och det här är någonting som är helt fantastiskt. Och jag är så tacksam att jag kan sitta och hålla den här i handen idag och läsa den och verkligen bara njuta av den här bibeln. Saken är så här att det finns en djungel av översättningar där ute. Och jag vill bara, den här tiden så vill jag bara prata om varför jag inte litar på andra översättningar och varför jag ser den här översättningen som den mest pålitlig och den vi ska hålla oss till. Så att genom att gå tillbaka nu till begynnelsen i bibeln så ser vi där att vad jag tror att Guds ord är under attack. Och det har varit det sedan i lustgården. Och det är fortfarande idag att man ska tvivla på vad Gud säger. Då står det så här att Adam och Eva gick vandrade i lustgården. De vandrade i gemenskap med Gud. Och Gud säger till dem att ni får äta av alla träden i hela lustgården utan ett. Kunskapen mellan gott och ont, det får ni inte äta. Äter ni av det så kommer ni att döden dö. Nu kommer ormen, Satan, till Eva och börjar med list försöka få henne att tvivla på detta. Och säger då, har Gud verkligen sagt? Hon fick Eva att tänka på, vadå, har Gud verkligen sagt det här? Har Gud verkligen sagt att jag inte får äta av det här trädet? Är du säker på att du kommer döden dö? Och sen kommer lögnen att du kommer visst inte dö. Redan där så ser vi Satans list att han försöker att få människor att tvivla på vad Gud har sagt. Så det är viktigt för oss att kunna lita på att Jesus är densamme igår och idag och för all evighet. Och hans ord förändras inte. Hans ord kommer alltid att bestå. Och därför så blir jag lite chockad när jag läser i många av de här översättningarna. Du ser mina biblar jag har här, det är både engelska och svenska. När jag läser många av dem så är det så att de får oss att tvivla på Guds ord. Och när jag upplever då att försöker de få mig att tvivla på att det här verkligen står i Bibeln och det här står inte i Bibeln. För det vi ser klart och tydligt i vissa av de här översättningarna, det är att man har tagit bort verser ur Bibeln. Och man utgår från också att vissa verser inte ska finnas där. Det finns de som har suttit med översättningar och gjort bibelöversättningar och släppt ut biblar. Och det visar sig att de trodde inte ens på att Jesus var Guds son. De trodde inte ens på Jesu gudomlighet. De hade svårt att acceptera treenigheten. Alltså det är basic när vi pratar om kristendom. Att kunna tro på Fadern, Sonen och den Helige Ande. Att tro på att Jesus är Guds son, Messias. Men nu har de försökt ta bort det i biblarna där de har släppt också. En av platserna vi kan se att man har tagit bort en vers. Det är i Apostlagärningarna kapitel 8, vers 37 har man tagit bort. Och nu är det så här att det här handlar om hur Filippus får vittna för en hovman. Han får predika om Jesus. Och om vi läser från 36, men nu ska jag hoppa över vers 37 och gå direkt till 38. Så som folkbibeln och många andra översättningar har gjort. Då står det så här att, och medan de färdades vägen fram kom de till ett vatten. Då sa hovmannen, se här finns vatten, vad hindras att jag döps? Och han befallde att vagnen skulle stanna och de steg båda ner i vattnet. Både Filippus och hovmannen och han döpte honom. Du vet, det står ingenting om varför han blev döpt. På vilken grund han blev döpt. För att tittar vi nu vad 37 säger så står det så här att, då sa Filippus, om du tror av hela ditt hjärta så kan det ske. Och han svarade och sa, jag tror att Jesus Kristus är Guds son. Han blev döpt på sin tro. Alltså han trodde på Jesus, att Jesus är Guds son. Han bekände Jesus med sin mun. Och han trodde att det var Guds son. Och det är alltså det här är ju grunden till varför vi blir kristna. Det är att vi har förstått evangeliet, vi har kommit till tro på evangeliet och därmed döper vi oss. Och det här kan göra att man tror på till exempel barndop. Varför? För att man har tagit bort själva trons bekännelse i det hela. Varför kan man inte döpa småbarn, småbebisar? Så att det här fick mig självklart att börja fundera på vad är det för fel om man tar bort hela verser? Men någonting jag upptäckte också att man gjorde, det var att man fick människor att börja tvivla på att vad verkligen står i Bibeln.
Och till exempel var det så att det var folk som började rekommendera den här bibeln för mig, en ESV, alltså English Standard Version Study Bible. Och stor tjock studiebibel, och de sa att läs den, den kommer få dig att växa närmare Gud, att det är jättebra lärare, bibellärare som kommer att hjälpa dig att förstå bibeltexten. Och jag tänkte, fantastiskt, jag gick och köpte den här stora tunga boken och började läsa den med ett intresse av att jag skulle nu växa i tron. Så att när jag kommer då till Markus kapitel 16 och vers 9 och framåt, så står det om den stora befallningen, missionsbefallningen. Vi läser om hur Jesus uppstod från de döda och han visade sig för Maria Magdala. Och, och den stora missionsbefallningen om till lärjungarna att ni ska gå ut, och hur Herren är med sina lärjungar och alla som ska ut. Och allt det här mäktiga sakerna som finns i Bibeln, så vi bara känner, okej, det här är det som vi lever vidare på. Det här är grunden för våran vandring, att han har lämnat över stafettpinnen till oss nu. Nu ska vi springa vidare och sprida evangeliet. Nu påstår de här bibellärarna att man ska ta bort de här, och det ska vara att de är skeptiska att de ens har funnits i grundtexten. Och de menar på att du ska inte ens predika från de här grundtexterna, för att det kanske är så att de aldrig har funnits där. Och så att det är tvivel, och det är tvivel, och det är tvivel. Alltså vi går vidare till Johannes kapitel 8, så står det om kvinnan som blev tagen med bar gärning för äktenskapsbrott. Och det här är någonting jag har predikat många gånger på gatan och upplevt att det är en jätteviktig bibelställe, att vi ska kunna förstå att om äktenskapsbryterskan, att om Guds nåd och om verkligen hur Jesus gick in där och räddade kvinnan. Det finns så mycket kraft i det bibelstället. Och då sitter de här bibellärarna igen och skriver att nej, de har inte funnits med i grundtexten. Du kan inte lita på att det där är sant. Och därför skulle inte jag rekommendera någon att predika ifrån detta ställe. Och det här gör mig frustrerad och självklart också arg. För att det betyder att de får mig att försöka tvivla på att Guds ord är sant. Och att det är rent, att det är tvegat svärd. Att det är detsamma igår och idag för all evighet, att det inte förändras. För när vi tittar på hur många av översättningarna nu håller på att tappa fästet. Alltså en av de böckerna är ju NIV, som har gått väldigt långt. Och som verkligen absolut inte rekommenderar någon att läsa. En annan är ju Bibel 2000 då på svenska. Det är att du ser att det blir mer new age i deras ord och deras sätt att försöka förklara evangeliet och vad som står i Bibeln. De har ändrat orden så mycket så att det inte har sin verkan och sitt sammanhang längre. Man har tagit bort saker och ting för att göra det så enkelt som möjligt, tycker man att människor ska förstå ordet. Men vad man har gjort är att man har tagit bort det som är basic, det som är kraften och det som är doktrinen i evangelium. Så att det här är allvarligt självklart, men jag vill bara försäkra om att Guds ord, det är stabilt. Så därför så måste du ta reda på själv att vilken översättning du läser, vilka som har översatt den och vad du är det tillitsfullt eller inte. Och saken är, jag kommer lägga ut lite videor här efter som du själv kan titta på, lite dokumentärer och hänvisningar. Jag kommer självklart hänvisa ut PDF-format och var du kan beställa den här reformationsbibeln. Den är som sagt ny, färsk, den släpptes för bara några dagar sedan, så att Den finns på affären att hämta. Jag vet att det kan vara fler av er nu som känner att ni skulle vilja diskutera det här med mig på en debatterande sätt. Och jag säger, jag är inte rätt kille för det. Jag är inte intresserad av att debattera. Jag är säker på min grund, var jag står någonstans och vilken bibel jag läser. Och jag vill, till dig som är ny i tron, det finns en djungel där ute. Det här kanske kan hjälpa dig att komma rätt från början, för att du vet, när du får tag i ordet, då kommer du också växa. Det handlar om att växa, och det handlar om att springa. Ska du springa runt med ett svärd eller ska du springa runt med en smörkniv? Det är alltså upp till dig. För det här ordet, det är levande. Det är verksamt. Det är som ett tvegat svärd. Jag rekommenderar att läsa reformationsbibeln. Köper du den här bibeln, då kommer det finnas också i den olika noter som förklarar skillnaderna mellan andra översättningar och vad reformationsbibeln säger på olika ställen. Det kommer stå också när en bibelvers har blivit borttagen och sådana saker, så att vi lätt kan följa med och följa på var den särskiljer sig från andra översättningar. Många tusentals människor har blivit stenade, de har blivit brända, de har blivit mördade och de har blivit hängda för att de har velat sprida Guds ord. Och saken är så här att de har betalat ett dyrt pris för att du och jag ska kunna ha en bibel i handen idag. Och därför ska vi inte ge bort det här så lätt. Vi måste förstå att vi behåller ordet, vi behåller svärdet, så att vi kan strida mot mörkrets makter och väldigheter. För saken är så här, det här är vårt vapen, det här är vårt svärd som vi ska kunna använda. Så att det här får inte trubbas ner, det måste vara slipat.
Och därför så vet vi att det här svärdet kommer att slå mot de andliga krafterna. Har vi någonting som inte vi kan lita på? Har vi någonting som har tagit bort och börjat få oss att tvivla? Hur ska vi då kunna strida mot mörkret? Det går ju inte. Vi måste kunna vara skärpta och slipade när vi strider i den här världen. Så låt oss gå igenom de biblarna jag har här. ESV som jag har gått igenom redan. Jag rekommenderar inte den här. Absolut inte, och speciellt inte Study Bible. Och grundtexten är fel, den går inte att använda. Här är en bibel vi kan lita på. Det är King James. King James Bible, King James Version. Det är samma text som i Reformationsbibeln, och jag varmt rekommenderar den. Om du ska ha en engelsk bibel så ska du köpa King James Version. 1917, tyvärr, den är också tagen från samma översättning som de andra biblarna. Så att när du går igenom svenska biblar så är tyvärr 1917 fel översättning av grundtexten. Amplified Bible, inte en chans. Jag kan inte rekommendera den alls. Handbok för livet, tyvärr inte. Jag rekommenderar inte den heller. Och det här är den man kan luras av, för att jag sa att King James version var väldigt bra. Och då tänker många att New King James måste ju också vara bra. Men tyvärr, jag rekommenderar inte New King James, det är inte alls samma översättning. Och tyvärr. Folkbibeln? Nej, tyvärr inte. De som har skrivit folkbibeln, de som har översatt den, de var kristna, de är genuina och de älskar Jesus, jag är helt säker på det. Men de har använt en översättningstext som inte stämmer ihop med grundtexten. NASB, har inte läst den, jag kan inte säga någonting om den, men det är samma grundtext som de andra. Så tyvärr inte. Och NIV, nej. Den vill jag inte att någon läser faktiskt. Så att av alla dessa biblar så är alltså Reformationsbibeln och King James är de jag rekommenderar att, som jag ser som pålitliga och som vi kan hålla oss till. Och vara säkra på att det är Guds levande ord som inte har förändrats med historien. Och som vi också kan använda oss av idag på samma sätt som de som har sprungit med Jesus under alla år har använt. Så du och jag, vi ska bara älska ordet. Vi ska älska ordet, vi ska värna om det. Vi förstår att det här är dyrbart, det här ordet vi har. Nu tittar vi på en film bara där vi ser några kineser som får ta emot biblar som har kommit in. Och hur de blir överväldigade av lycka när de får tag i ordet. De förstår ju vilken hunger de har i sitt land utav att få tag i sanningen. Det här ska få oss att känna oss ljumna, och jag tycker det är helt rätt. För att vi måste förstå att det är ett dyrt pris för att den här bibeln ska kunna spridas runt om i världen. Och vi tar den bara för internet, att den bara finns där. Den sitter uppe på våran hylla oftast och vi dammar inte ens av den och läser den. Men när vi förstår vilken innebörd, vad det finns i det här, vilket ord som finns i Bibeln, så kommer vi också att växa i det. Så tack för att du varit med idag. Jag vill önska dig Guds rika välsignelse. Och jag lägger ut all information här efter, och jag kommer också lägga ut länkar så att du kan läsa den här Bibeln från PDF-format gratis på nätet. Gud välsigne dig.感谢主了，感谢主。感谢神呐！感谢主，感谢主。感谢神，我们太需要了。当我看到这本书，我就看到了那些帮助我们的弟兄姊妹们，他们的血和力发出来的。 这是我们教会这个时候最需要的，真是我们最需要的书。